mot dem. Men vilka är de? Får jag fråga en personlig sak? Vilka är vi? Vill att vi ska resa oss upp. En riskgrupp, en fin familj som bor på denna heliga plats där allting handlar om oss. Knackningar i väggen som inte går att tyda. Finns inga regler men du väljer att lyda. Festen är över. Festen är över oss. Allting är över. Festen är över oss. Årets kvinna är en motståndsman. Mycket snyggare utan framtand. Nybyggare utan framtid. Mycket tryggare i närstrid. Du tycker att jag drömmer. Jag som inte ens kan sova. Mitt sjätte sinne är ett lidande. Festen är över. Festen är över. Festen är över.